Nu är vi framme vid kategorin jubileets lag. Skakar du då fatt med det? Ja, nu börjar det bli spännande här. Ja. Lite olidligt jobbigt. Nu kanske jag går händelserna lite i förväg här, för att vi har inte tittat på de nominerade än. Men det är ett visst lag som dyker upp här. Ja, precis. Vi har ju sett nomineringarna sedan långt innan, men ja, det är lite... Ja, du kanske vill att vi ska köra igång. Ja, absolut. Både jag och Gibson håller tassa och tår och allt. Så Gibson ligger där och vilar. Han ser rätt lugn och stabil ut. Vi kollar då vem som är nominerade. Det handlar om kategorin jubileets lag. Jubileets lag. Elinor Axelsson Vån och Filip Jönsson, skytte. Emil Andersson och Linus Karlsson, bordtennis. Goalballslandslaget. Som vanligt, alla tre väldigt värdiga vinnare av jubileets lag. Men vem är det som får det här fina priset? Vinnaren är... För att få ett framgångsrikt lag så tror jag väl att för våran del som det har varit att man ska lita på varandra liksom fullt ut. Att ha högt i tak, att kunna berätta om det, någonting som man liksom kanske stör sig på, som man gillar eller som liksom man tänker att man ska kunna förbättra hela tiden. Att man har det här högt i tak att kunna berätta att det här vill jag, vad känner du? Våran nyckel har väl varit att vi är så bra vänner utanför Pingishagen skulle jag säga. Och då så vill vi ju kämpa för varandra extra mycket bara för att amen, vi tycker om varandra så mycket utanför Pingishagen. Och då har det hjälpt oss att liksom göra vårt lag till det bättre, tror jag i alla fall. Ja, nej, så är det. Det blir nästan att två, eller ett plus ett blir tre. Så. Vårt bästa minne skulle jag säga från min del är väl Rio, semifinalen mot Kina. Att riva den så kallade kinesiska muren. Det är inte så många som har gjort det genom tiderna, så att det var ju väldigt kul och liksom en otrolig känsla för oss som pingisspelare. Det är det största vi kan göra som pingisspelare, att slå Kina i en lagmatch. Det var helt otroligt. När jag spelar och när jag slår in den avgörande matchbollen och vänder mig om och ser Emil Anders kommer rusandes mot mig, så ja, det är något som vi kommer att minnas resten av våra liv, tror jag. Det... Ja, absolut. Nej, det var otrolig känsla när den här matchbollen slogs in och man bara får vråla ut all glädje som man hade liksom, och bara springa in mot Linus, nästan liksom, få ner han på marken och bara kasta sig över honom. Mm. Det var otroligt. Vi har gjort en satsning här i Motala nu som är från januari. Så nu bor vi här i en liten lägenhet tillsammans och tränar på varje dag. Och vi trivs bra ihop. Ja. Av våra förberedelser inför Tokyo, det är väl nu att bo här i Motala fram, ja det blir väl av maj också säkert här då, och träna ihop och liksom bygga på våran lagkänsla och försöka göra det så bra och som möjligt liksom. Det känns ju bra nu, men lite till kan vi nog ta det för att det ska bli ännu bättre framåt Tokyo. Ja, vi kan nog krämma ut lite till. Våra förväntningar är väl att, ja, vi har stora förväntningar. Vi, som sagt, vi tog silver sist och ja, vi går ju för guldet. Ja, absolut. Så att, det är ingenting att nöja sig med de mindre. Så. Nej, absolut. Det tycker jag. Guldet känns ju lockande nu när vi har ett silver från Rio. Så det kämpar vi för. Emil och Linus går för guldet i Tokyo, och Emil, du är med oss nu. Jubileets lag fick ni utnämnande till nu. Grattis! Ja, tack så mycket. Väldigt kul såklart. Man är väldigt glad. Ja. Grattis då! Grattis då! Fatmir står här och morrar lite grann. Eller är det Gibson som morrar? Nej, i ärlighetens namn så är det helt värdiga vinnare. Det är fantastiska prestationer som de här grabbarna har gjort, och liksom medalj i Rio och så medalj på VM efter det och så där. Så att, herregud, det är ingen snack om att ni ska ha det här priset. Stort grattis. Hur har ni blivit så bra då, Emil?
Men som jag sa kanske här, om ni hörde inslaget, att det är väl framförallt att vi är så bra vänner utanför pingishagen och utanför bordet. Så jag tror att det är den stora nyckeln till att vi har lyckats tillsammans. Och nu bor ni tillsammans också. Ni är sambos, inte på så jättemånga kvadrat vad jag förstår. Nej, precis. Det kan väl vara en 15 kvadrat kanske eller något sånt. Så att, det är spännande. Vi får stå ut med varandra nu här ett tag, men det är kul. Vi trivs så bra ihop, så det funkar väldigt bra faktiskt. Vem är det som diskar och städar och lagar mat av er två då? Nej, vi gör nog båda delarna faktiskt, så vi sköter sysslorna rättvist faktiskt. Även det kommer ni bra överens på alltså? Ja, men faktiskt. Det är till och med det. Och hur har ni satsat nu då? Vi förstår att ni går för guld i Tokyo. Hur tränar ni just nu inför det? Vi, som sagt, vi bor ju tillsammans och sen så nu tränar vi men mycket med varandra för att liksom kunna se både styrkor och svagheter för att kunna förbättra sig hela tiden. Även mycket dubbelspel som är väldigt viktigt i lagmatcher då. Så det är mycket taktik och mycket dubbelspel som vi försöker träna just nu då. Mm. Och hur känns formen? Det känns väldigt bra. Vi har ju faktiskt haft förmånen att få spela lite matcher här trots pandemin här. Så ja, men det känns väldigt bra tycker jag. Så ja, det är bara att fortsätta på den gångna vägen. Känns det som att ni har de förutsättningar ni behöver nu för att kunna prestera i Tokyo på samma villkor som era motståndare? Ja, men vi närmar oss ju väldigt mycket tycker jag ändå där, så att med den här satsningen som vi har i Motala just nu så har vi faktiskt de förmånerna som vi tycker är väldigt viktiga och kunna bo tillsammans och göra det så bra vi kan där, och så absolut så har det blivit bättre med åren tycker jag. Bra Emil, vi håller koll på er. Hälsa Linus också då, vad är han nu? Han är hemma på hemmaplan så att säga, några dagar här innan vi ska fortsätta att träna i Motala. Så ja, jag ska absolut hälsa honom när jag träffar honom nästa gång. Behövde han en paus från dig eller? Ja, det och lite småskavanker tror jag kanske, så det var väl båda delar kanske. Se till att hålla er friska. Ja, nu. Verkligen. Ja, absolut. Vi ska göra det bästa vi kan på den fronten, så absolut. Tack Emil, grattis och lycka till framöver. Ja, tack så mycket. Tack, tack. Det kanske var för att med att goalball-landslaget, ni kan inte bo tillsammans. Det kanske var det som var er fälla här. Nej, vi har inga, vi ska inte komma med några undanflykter. Grabbarna har gjort det bättre än oss, det är inte mer med det. Så är det. Man ska ju vara bra förlorare, har Ricky sagt. Och det jobbar jag på. Även om du är lite här. Årets lag, det blev Emil Andersson och Linus Karlsson.